Hej, det här är Filip och det här är min flashvlogg som är nytt för mig och jag kan berätta sen i när jag gör min nästa vlogg vad min flashvlogg är, men först ska jag berätta det här. Det är nämligen så att nu har jag gjort klart en video som jag ska tänka mig att lägga upp den här video idag, och det är en spelrecension av Amnesia The Dark Descent. Och jag försöker exportera den här video, men om vi tittar här så kan jag bara berätta så att jag har satt på exporteringen för en timme sen. En eller två timmar och det har inte hänt någonting. Vad jag vet varför det inte hände är att filerna som jag använt till det här projekten, den är för stor. Och det gjorde så att programmet blev så jättesegt när jag la till i projektet. Så därför hände det ingenting med exporteringen. Så det som jag hade förväntat mig som skulle komma idag, den kanske kommer imorgon eller kanske några dagar om jag får den här exporteringen att fungera. Men ja, det som jag hade planerat det skulle komma idag kommer ju inte. Varför jag gör det är för att den här uppföljaren har nu släppts ut på Steam. Och därför vill jag ju släppa ut det idag, men eftersom att det inte gör någonting så kan jag bara säga att den här video som skulle ha kommit idag kanske är försenad och kanske kommer bara några dagar efter det som jag har planerat att lägga ut. Så ja, så ta hand om er så kommer jag tillbaka med video om jag får den klar exporterat. Så tack så mycket. Hej.